Välkommen hit. Tack så då. Full av liv er och alltid och idéer och tankar. Roligt. Kai Pollak, välkommen. Jag presenterade dig som en av Sveriges mest älskade föreläsare. För det är så många som kommer och det är så många år som du har. Ja, det är roligt. Vad är det du berättar om som fängslar människor så mycket? Jag berättar bara om mig själv. Ja, det är det du gör. Min egen resa. Ja. Och mina egna misslyckanden, om hur jag tänkte då. Och sen prövade jag att tänka så här, och kändes det bättre. Det, jag pratar om det jag själv och alla känner igen sig, för det är lite. Alla känner igen sig. Du, om man tar då hur du gjorde, för att praktisera lite grann. Det var filmpremiär 2004 och av Så som himlen. Jag minns, som var på premiären då, att det var delat. En del tyckte, fy vilken smörja, pekoral, sentimentalt. Ja, ja. Och andra, dit jag faktiskt hörde, var grät och var helt inne i den här historien. Ja. Det delade kritikerna och publiken. Ja. Blev du sårad? Nej, blev jag inte. Nej. Det kunde jag väl räkna med. Det kunde du om man visar så mycket känslor, och det var äkta känslor, då väcker det så mycket smärta i människor som inte själva vågar visa sina känslor. Så det var en jättebra lektion för mig att inte ta det in. Det handlade om dem. Även om det var smärtsamt. Ja, eller hur? Du är ju inte mer en människa. Nej, och det är det du det använder dig av när du föreläser. Och hur tänker du då? Det här är deras problem. Det handlar inte om mig. Det handlar inte om mig. Det är som ett mantra man måste... Ja, hela tiden måste man... Hela livet ut. Ja, hela... Man får hela tiden olika lektioner. Andra människor reagerar på en, vad det nu än är, men det handlar... inte om mig. Deras känslor får de ta hand om. Du, nu har det ju blivit en musikal på Oscarsteatern som sen i september går för fulla hus. Och du har varit med och jobbat tillsammans med din hustru Karin och sen Fredrik Kämpe, ja, som har skrivit en av Sveriges bästa musiklåtskrivare. Ja. Här satt du och tänkte, hur kan man... Hur gör man? Ja, hur gör man? Och hur får man fram ännu mer känslor där orden inte räcker till? Alltså först så började vi köpte 4 amerikanska böcker. How to make a musical. Hur gör man en musikal? Och läste och läste. Sen åkte vi till London och tittade på musikaler hela tiden. Skaffade DVD och tittade på musikaler. Och ihop med Fredrik Kämpe. Sen satt vi, Karin, Fredrik och jag, väldigt mycket i hans studio och försökte hitta tonspråket, men berättelsen, vad är det maxkänslor där orden inte räcker till? Där kommer en sång. Där kommer en sång. Så där bestämde, där ska den sången komma. Där ska den sången komma. Så sakta, sakta, 2,5 års arbete. Nej, det är ju bakom innan manuset blir färdigt. Och så fick vi god hjälp av Edvard af Sillén. Han är väldigt duktig på att skriva komik. Så han kom in då och sa en del roliga, la in roliga grejer. Kunde du liksom, fast du har skrivit manuset från början, kunde du hålla fingrarna i styr och liksom lyssna in vad de andra tyckte och tänkte? Och det är inte alltid det rättaste. Nej. Nej. Men för att jag tyckte att jag visste hur det skulle vara väldigt många gånger. Så är det va. Men resultatet har ju blivit bra. Ja. Du, för att om man nu tar ett exempel på där ni hittade smärtpunkten eller den känslomässiga punkten. Ja. Så om vi ska titta bara för att illustrera så kommer vi in i en scen nu. Det här handlar ju om en världsberömd dirigent som har lite tappat lusten till livet och jobbet. Absolut. Och hamnar i en liten by med människor som lever sina vanliga liv. Ja. Och där finns en liten kör. Ja. Och det här skapar ett nytt liv för honom, kan man säga. Exakt. Men det finns många här i den här berättelsen. Här är det en förståndshandikappad pojke. Tore. Vad har hänt med honom? Ja, det har hänt. Alltså, det blir så laddat ett ögonblick i kören. Det kommer någon in och hämtar Gabriella Malena Ernman. Och under våldsamma, och då blir han nervös. Han är så känslig och han gör i byxorna. Och Lena tar hand om honom och tvättar honom. Och då ber han henne... Säg de 3 orden. Jag älskar det alltså. Han längtar efter det. Och där kan vi komma in och titta hur det ser ut. Får vi se var ni hittade smärtan. Vad är det du vill att jag ska säga?
De tre orden. Kom till mig nu söta, rara, fina Tore, kom till mig. Säg de tre orden, Lena, säg dem. Jag älskar dig. Det är lätt, ett och två, det känns rätt. Kom, ska vi dansa nu, ett och två och tre. Och vi ska flyga, ja vi ska flyga, du och jag. Och vi ska sväva, vi ska sväva. Finns nära när än du vill. Säg det igen och en gång till. Jag älskar dig. Blev man sådär? Det är ju någonting med musiken som gör att man kommer ännu närmare känslan. Ja, den är så fin. Ja. Är jättefin. Du får presentera dem som Rickard Björk heter Tore och hon Lena heter ju Tuva Börgerdotter Larsen. Text såg vi av Karin. Ja, din hustru och Fredrik Kämpe. Det här att man kan komma så nära känslan, det har du jobbat med hela tiden. Ja. Och långt innan idag så sitter jag här med människor. Jag har ju hållit på med det här programmet i snart 13 år. Och i början så var det mycket, mycket svårare. Det bygger ju på förtroenden. Och nu är människor mer öppna, får jag en känsla av. Ja. Har du också upplevt det? Ja, absolut. Jag hade en workshop i helgen, fredag, lördag, söndag med 50 människor. Det heter Ändra dina tankar, ändra ditt liv. Människor plötsligt på lördag berättar de mest otroligt starka saker om sig själva. Alldeles fantastiskt. Vad händer då, menar du, att man berättar för andra? När människor gör det helt sant, då känner ju alla, jag älskar den personen. Mm. Om någon är helt sann och berättar, så känner ju alla så här. Fast det tror man ju inte när man är. Det är därför människor inte berättar. Nej. Det finns ju en rädsla av att man inte blir mottagen. Ja, tror du det inte finns det? En rädsla för att inte bli mottagen. Det måste ju finnas en trygg miljö. Mm. Precis som egentligen då musikalen handlar om. Så som, men de blir ju mer och mer trygga i kören. Den ena efter den andra vågar komma ut och släppa sina masker och säga ifrån och bli sanna. Va? Det är vilket ju alla människor allra mest längtar efter. Mm. Hur lång tid tog det för dig? Det är många kurser. Ja, för du har ju varit, du har ju hållit på med det hela tiden. Ja, jag har hållit på med hela tiden. Du, innan vi går vidare, det där armbandet. Vi ska ta en bild på det. Jag vet ingenting om det. Jag vet bara att det är något speciellt. Nej, det är så. Jag brukar inte ha smycken på mig, men får du in en närbild? Ja, nu får vi in en. Sådär, nu ska vi se. Får ta en riktig närbild där, va? Där finns ett armband. Ja. Och det har Karin också ett sånt armband på sig. Och det är så här, va? Jag ska öva mig att inte klaga. Ja. Och man ska klara 21 dagar i följd utan att klaga. Okay. Och klagar jag på 12, jag klagade i fredags, får jag börja om från noll och börja Det här är en påminnelse här. Ja, just det, precis hela tiden. För att på den där konferenshotellet så hade de skumgummikuddar. Mm. Och jag tyckte att det var, alltså, ligga på skumgummikuddar, det är så jätteklagade jag. Och jag får börja på noll igen. Vad händer, menar du, när man tränar på att inte klaga i 21 dagar? Det är mirakel. Ja. Jag menar, om man vill ändra på någonting så försök att ändra på det. Om du inte kan ändra på det så byt attityd. Mm-hmm. Så vad gjorde du med kudden? Ja, det var ju bara att tänka på, ja, jag låg kvar på kudden. Men tänkte att i fortsättningen ska jag ha med mig egen dunkudde. Det brukar jag ha när jag är borta på hotell. Ha med sig egen dunkudde. Istället för att ta telefonen och vara jättearg. Ja, precis. Hela tiden upptäcka att det är så lätt att klaga. Och det sänker den alltid. På något sätt sänker den. Man kan ju sitta i grupper, människor, och nästan tävla om att klaga. Det är jättetragiskt. Jag kom in på
Jag skulle ha beställt bord för att ha ett möte med en man på en restaurang 21.00. Väldigt viktigt möte var det, va? Så kommer vi in där 21.00. Pollack, jag hade beställt bord här för två. Så säger hon flickan, ni får vänta 10 minuter. Omedelbart åkte jag ner och började klaga. Herregud, det måste ju vara någon ordning och så här kan ju inte vara möjligt. Då säger hon till mig, medan ni väntar, kan ni tänka på att det finns många kvinnor på den här planeten som varje dag går flera mil för att hämta vatten så att de kan koka mat till sina barn. Sa hon det till dig? Hon sa det. Vem var hon, undrar man? Vem var hon, ja. Men, och vi gick dit bort och ställde oss. Åh, herregud alltså. Vi hade hur mycket som helst att vara tacksamma för. Fick en fantastisk stund. Men hela tiden. Alltså, jag har inte klarat 21 dagar i följd ännu. Har Karin det? Nej. Och det ingår att om jag nu hade ringt till Karin där från hotellet och klagat på kudden och hon inte hade sagt okej, nu klagar du. Mm. Då får hon också börja om från noll. Mm. Så hon måste påminna. Hon måste och påminna du i ögonblicket. Mm. Bra, det där får vi se. Det ska jag prova också. För det är väldigt lätt att göra det. Och man undrar egentligen varför man gör det. Exakt. Mm. Men det är nästan som att man bondar kring det här. Ja, man tar hand om sig själv genom det lite grann. Mm. Istället för att bli aktiv och skapande. Ja. Du, om vi ska gå tillbaka till den här fantastiska musikalen, för det har det verkligen blivit, så är det ju en stor ensemble och den här kören får ju nytt liv. Alla börjar växa på något sätt i den. Och kan du berätta vad vi kommer in i för scen här? Ja, just det, de har ju haft en konsert på hembygdsgården och de är så glada så de ordnar en fest och vi kommer in där när de just börjar och ska komma loss på den där festen. Mm. Har du sett den? Nej, jag har inte sett den så många gånger. Nej. 4-5 gånger har jag ju sett den. Men jag gråter och skrattar varje gång. Och det gör publiken också. Ja, det är roligt. Ja, det är roligt. Du, vi hinner faktiskt ett sista klipp. Man kan inte låta bli att visa dirigenten. Nej, och en Filip Jalmelid. Ja. Alltså, hans resa är ju att lära sig säga jag älskar dig. Mm. Och det är precis innan slutet vi kommer in. Han har äntligen förstått att han kan älska de här människorna. Och kommer till Lena och säger jag kan säga det nu, jag älskar dig. Och då sjunger de nu deras kärleksduett. Mm. Ska vi titta? Lyssna. Allt blir stort och viktigt. Känslorna inom mig finns på Du får berätta vilka var det var. Ja, det är ju Filip Jalmelid som spelar Daniel, den roll som Mikael Nyqvist hade. Och så är det då Tuva Börgedotter Larsen som spelar Lena. Som Frida
Hallgren hade. Just det. Och man tänker ju ändå så mycket på Mikael Nyqvist. Under hela arbetet fanns Micke med. Ja. Och man skrev manus, och visst du, så hade du Micke gjort. Ja, ja, det är sant. Han gick bort alldeles för tidigt. Mm. Mm. Men lämnade mycket efter sig, som tur är. Det finns ju mycket att se. Ja, det gör det. Mm. Du, vi tar med oss, tycker jag, den här armbandet. Oh. Jag ska direkt sätta på mig. Så 21 dagar. Utan att klaga. Alltså man börjar om. Vad får man när man klarar det då? Ja, man får bara lyckan och vara öppna för det i hjärnan. Ja. Alltså, att man faktiskt ser på saker på ett annat sätt. Och vad är det som händer, tror du, när man lägger ner den där? Ser hela tiden möjligheter istället. Sluta klaga, se möjligheter. Och jag brukar tänka att man är som en, ska vara som en bil, som en leksaksbil som åker in, tar ny riktning. Ja, det är bra. Eller hur? Istället hittar en ny riktning istället för att bara stå där och köra in i väggen. Gå till en annan relation, till och med det. Mm. Och alltihopa handlar mycket om ett eget mindset, va? Hur man förhåller sig i huvudet. Handlar om mig själv och ändra mina egna tankar. Tror du riksdagen kommer lyckas med det? Olika partierna? Ja, tänk vad spännande det är nu. Det handlar om att ändra mindset, får man känslan. Ja, det är ju det. Mm. Jag har ju en person som är min nästa gäst, nämligen Fredrik Federley. Så jag ska prata lite med honom om det. Handlar ju om att ge och ta och försöka hitta möjligheter, ja, se möjlighet. Kai Pollack, vad trevligt att du kom hit. Och välkommen tillbaka. Gud är det. Ja. Tack ska du ha. Hej på dig.